kontoret alltså. Har vi några extra nycklar här? Fan, måste ringa kontoret med en gång. Åh, gud vad jobbigt. Vänta lite, vänta lite. Så ska vi se. Jag känner Kalle. Ja, det var Patrik här. Du, va? Ja. Du, jag undrar, ligger mina nycklar uppe vid kopieringsrummet? Jag tror du glömde dem där. Kan du kila upp och kolla det? Robert, jag lämnar dig nu. Mm. Vänta lite. Va? Ja. Tack. Hörde du det? Lennart Andersson, hörde du det? Han tjocke från midsommar här som ramlade i vattnet. Han försökte hänga sig i veckan, men repet gick av. Ja, herregud. Hallå, ja. Låg de där? Åh, fy fan vad gott. Ja, men det är bra. Ja, vi hörs. Hej. Ja. Har du ätit? Ja, jag lämnar dig. Här. Va? Våra gemensamma kort. Och vårt gemensamma sparkonto. Jag har tagit ut 30 000. Det var det som jag hade när vi träffades. Så jag har betalt skola och dagis. Sluta. Parkering. Ja. Sluta. Vad är det frågan om? Ja. Är det? Men vad är det? Jag älskar inte det längre. Ja, men du. Nej. Ja, men. Är det verkligen rätt tillfälle? Kan vi prata? Ja, men du, snälla, kära. Va? Nej. Men Alva då? Ingen bra mamma, jag tål emot. Men det är väl klart, du är en bra mamma nu. Ja, men kom nu, älskling, kom. Nej, jag kan. Nej. Kom. Nej. Nej.